Välkomna! Sporten inleder med bandy. Två av Sveriges mest meriterade föreningar, Hammarby och Sandviken, har tvingats säga upp samtliga spelarkontrakt på grund av ansträngd ekonomi. Konkurs hotar båda klubbarna och så sent som igår meddelade Hammarbys bolagsstyrelse att 4 av 5 ledamöter avgår. Ikväll möttes lagen på Zinkensdamm. Det känns inte jättepositivt eftersom det är många klubbar som har problem med ekonomin. Så är det. Jag sitter inte på något jättebra svar direkt, men det är tråkigt för sporten att det är så tufft på många håll. Liksom. Alla måste väl säkert hjälpas åt för att man ska kunna vända den trenden. Sen vad som är det bästa att göra, det vet jag inte riktigt. Elitdelen av banden kanske inte mår så bra för tillfället. Det är ju publiksiffror och sånt där som spelar in och sen ja, så att jag tror att elitsidan av banden på herrsidan i alla fall, den tror jag inte, den har väl mått bättre, det tror jag. De båda anrika klubbarna Hammarby och Sandviken genomgår just nu ekonomiska stålbad för att klara nästa års elitlicens. Sandvikens spelarkontrakt har sagts upp från och med sista mars och Hammarbys från sista januari. Och som en följd av den trassliga ekonomin avgick dessutom styrelsen för Hammarby Bandy AB under gårdagen. Det är beklagligt när sånt här händer och det är egentligen fel fokus på vad det hela handlar om egentligen. För mig så ska fokus vara det som händer på isen här ute. Och det som händer inne i styrelserummet, att det ska ge förutsättningarna för att det som sker på isen ska vara bra och de ska ha de bästa förutsättningarna. Så naturligtvis är det väldigt tragiskt, men nu kom vi till vägs ände och det fanns ingen annan utväg och då blev det så här. Nu väntar ett intensivt arbete för att sanera ekonomin, men det problemet är inte unikt för Hammarby. Många elitserieklubbar kämpar för att nå positiva bokslut och oron för svensk elitbandy stiger i takt med att publiksiffrorna sjunker. Under de senaste 7 åren har publiksnittet för elitserien sjunkit, sakta men säkert. Blir man orolig när man läser om det här? Jo, det är klart man blir det, men ja, man kan inte göra så mycket åt det. Man måste fortsätta gå på matcherna, det är det viktiga. Att vi måste få mer publik på matcherna, det tror jag. För det gör så jävla mycket man gör det. Och det är ju sån här en kväll när det är så här bra is och förhållande. Det kan ju vara skitväder också, då är det inte så jävla kul. Men ja, jag gillar det. Och i kvällens match var Sandviken överlägset Hammarby. Erik Sävström sköt in ledningsmålet för gästerna på en hörna efter 8 minuter. Och kort före paus kunde Daniel Berlin sätta 4-0 till Sandviken med ett hårt skott i bortre krysset. Det blev aldrig spännande i andra halvlek. Med kvarten kvar spelade Ted Haraldsson fram Hannes Edlund till 5-0. Det blev till slut hela 6-0 till Sandviken. I de övriga matcherna ikväll blev det segrar för Edsbyn, Sirius, Motala, Vetlanda och Villa. Vänersborg och Broberg spelade oavgjort. Resultaten innebär inga placeringsförändringar i tabellen. Villa drygar ut ledningen med 5 poäng nu före Västerås. Frillesås ligger sist på samma poäng som Tellus.